no way att han ska lämna in Messi. Jaha, han har redan gjort den. Okej, okej, okej. Det där var hans lag, tror jag. All right, han öppnade den. Det var hans lag. Ja, jag såg inte ens. Okej, han öppnade packet direkt. Det här är dagens första Summer Stars packs. Vi har precis fått dem. Och låt oss se vad vi får i första packet. Det är Chile. Det är målvakt. Och det är bra vid första. Så jävla länge sedan du körde ut FIFA stream. Äntligen. Ska samma. Välkommen till streamen, bror. Oh. Eller det är alla är walkout, va? Alla borde vara walkout. Spanien. Nej, är du ju rätt? Vänta, vänta, vänta. Jag har glömt vilka som har. Jag måste kolla om de här. Jag måste kolla vilka vi har i packs. Laporte, är det bra? Jag vet inte. Vi har Messi, Ronaldo, De Bruyne, Modric, Richarlison, Locatelli, Laporte, Isak, Philips, Dumfries, Spinazzola, Christiansen, Bravo och Romero. Han är så jävla bra, Philips. Philips är riktigt fucking beast, chatten. Så ni som får honom, det är W, hade jag sagt. Nu på tal om honom kommer vi säkert packa honom. Nej, Locatelli eller? Spinazzola, Locatelli? Är det Locatelli? Jag tror det här är Locatelli. Yes, sir. Det här är alltså, det här, de här statsen ser helt galna ut. Ja, det hade inte förvånat mig om han är också ett tvärfet. Kör vi! Summer Stars! Summer Stars, here we go! Summer Stars pack nummer, vad är det? 4-5? Kom igen, man. Vi har inte fått något sjukt än. Messi, Ronaldo finns i packs. Kom igen nu! Är det De Bruyne? Yo! Big W, man! 98 De Bruyne-chatten! I december! Det är augusti! Rami, det är juli, Rami, Rami, du kan ingenting, det är juli. Nej, det är augusti, okej, okay? Det är augusti. All right, chatten. YouTube, det är augusti, okej, okay? Det är inte juli. Nummer 7 betyder augusti. Men i England, dude, vi älskar Maguire, chatten, eller hur? United, let's go. Nah, man. Saka, jag sa till dig, chatten, Saka kommer ta England. Han tog dem till finalen, nu han kommer vinna finalen med dem också. Jag sa till er, chatten, det här är bra. Jag sa till er att Saka skulle ta England till finalen. Chatten, ni lyssnar inte på mig. Ni lyssnar inte på mig. Utan han, de hade inte gått vidare, okej? Okay? Vad är det du fattar? Let's go. Saka är Englands bästa spelare. Så alla vet. Och nu kör vi. Kör vi. Let's go. No way. Ey! Är det här garanterade De Bruyne packs? Vi har packat De Bruyne mest av alla. Hmm. Damn. Oh shit. Yo, det här är fett bra. De Bruyne. En till som får De Bruyne, chatten. Riktigt nice. Riktigt, riktigt nice alltså. Oh shit, god damn. Vad tycker du om Ramos och PSG då? Ah, det där ska bli fett kul. Det ska bli fett kul att se Ramos och PSG faktiskt. Men det är tråkigt att se honom i Real faktiskt. Det ska jag inte ljuga om. Hey, tack för 20 000 följare på Twitch förresten, chatten. Let's fucking go, man. Let's go. Se vad vi får nu då. Oh my god, det är Bravo. Fuck. Ah, det var en fett nice frispark alltså. Jag blev fett chockad när den gick in. Jag bara, god damn. Kände, vet du vad det bästa var? Han tog den med legit bara bredsidan av foten. Det var ingen så här. Det var bara med bredsidan. Bredsidan, vad fuck är det här? Det var så här med bredsidan. Heter det bredsidan? Bredsidan. Över muren och dök ner så fint. Hur orkar du spela FIFA? Vem har sagt att jag spelar FIFA? Jag öppnar packs. Jag öppnar packs legit för det här är chill. Jag sitter och snackar med min chatt och det är kul att se vad man får. Det här har jag inga problem med. Hej, jag ska hålla Laporte. Jag hade sagt det är godkänt, men igen, alla har säkert de bästa mittbackarna redan. Dude, det där är bara fucking... Dude, man... Dude, önska aldrig en skada på någon chatten. Det där är bara fucked up. Yo, Modric! Modric i augusti, det är juli, nej Ampe, det är augusti. Vi fick Modric i augusti. Okej, vi fick Modric i augusti. Det där är fett bra, hur mycket går han för? Låt mig kolla. Han går 500-600k, nice. Nice, nice, nice. Det här är de han vill ha, Messi, Isak, Modric och Richarlison. All right, okej, here we go. Chatten, ni såg vilka han vill ha. Problemet är att Schmeichel är 35. Är Schmeichel 35 år? Damn. Hej, ni som kollar på den här YouTube-videon, vem tror ni vinner EM-finalen? Kommentera det i den här YouTube-videon. Det ska bli kul att se vad ni tror. Yo, Isak, let's go! Han fick Isak. Bang! Där har vi den. Alexander Isak. Nice. Let's go, Crowny Downy. Let's go, baby. Han vill ha honom också. Isak, bang. Han är ganska billig, va? 150k. Fuck England och fuck Italien. Låt oss prata om Argentina. Eller låt oss prata om Messi mot
Brasilien chatten. Okej, låt oss prata om det sen. Vem vinner den finalen? Jag säger Messi. Jag säger Messi vinner den. Messi hattrick. Okej, kanske inte hattrick, men Messi vinner den. Messi carrier som vanligt. Och Messi kommer vinna Ballon d'Or. Bang. Klipp det här. Okej, klipp det här. Messi, Argentina. Jag ser bara Argentina i chatten. Brasilien. Paketet är fett bra chatten. Nej, jag hoppas verkligen Argentina vinner. Jag vill att Messi ska vinna det. Jag vill att Messi ska vinna Ballon d'Or också. Vad tror ni YouTube? YouTube, vem tror ni vinner Copa America-finalen? Brasilien eller Messi? Yo, Alexander Isak, back to back. Nice, GG's. Vem tror ni? Messi och Argentina eller Brasilien? Hey, chatten, såg ni målvakten? Det där är Arsenals gamla målvakt. Eller Arsenals gamla andra målvakt. Den målvakten är fucking beast. Vi borde ha honom och Leno istället. Kom igen med. Du, den där målvakten, jag sa till Baran, jag satt och snackade med Baran. Jag bara, ey Baran, den här målvakten kommer rädda minst 2-3 straffar. Bang, han räddade alla straffar, man. Han är fucking beast. Han är beast. Det var inte vi som sålde han, det var han som ville gå. Locatelli, nice. Det var han som ville gå. Men, ja, han ville vara första målvakten, var bara därför. Men han har varit, vilket lag spelar han i? Han spelar väl i, vad heter laget han spelar i chatten? Fuck, det är ett trött lag. Via. Exakt, alltså Via. Och han har varit typ deras bästa spelare. Han och Grealish. Legit. Det var det här jag menade med rött lag chatten, okej? Okay? Det var det här jag menade. Att de har på sig röda kläder, all right? Bang, here we go. Kan du stänga fönstret? Ja. Men skitungen där ute. Här är då chatten. Ursäkta, jag streamar. Kan ni vara tystare? Ey, jag ska backa med dig. Jag menar, Belgien! Och det är De Bruyne! Det är De Bruyne! Nej, stäng inte. Det blir fett varmt om du stänger. Ja, men se att de går. De Bruyne, 98 De Bruyne. Det är tredje gången vi får honom. Excuse me, can you... Nej, kan du gå ut bara? Bara gå ut. Jag ska öppna packs här. Gå ut. Bara gå ut. Lycka till, mamma. Hoppas verkligen du får någonting nice. Kom igen nu, chatten. Let's go, please. Åh, vem är det här? Är det bra? Är det bra, chatten? Jag vet inte. Är det bra, chatten? Dumfries, 94 rated. Dumfries. Nice, vi tar det. Det är ändå helt okej, hade jag sagt. Jag tror det här killen är beast in game. Han är inte så dyr, men han är beast. Kan jag tänka mig. Bästa mittbacken, eller hur, chatten? Mittback. Okej, vi kollar. Vi ska packa någon som kommer replacea din Pelé. Kolla här. Vi kommer få Messi nu, Armin, okej? Okay? Messi. Go Armin. Armin, det här är från mig till dig. Okej, okay, varsågod. Ey, vet du vad? Det här är ändå helt okej. Det är Isak. Det är Isak, man. Det är pappa långben. Det är Asme. Det är Asme, man. Det är Asme. Nice. Chatten, det är trädet, chatten. Det är trädet. Vi fick trädet. No. Okej. Okay. Alright, du kan sälja han här nu för 100k. Och det bara öppna packet, bro. Let's go, lycka till. Let's go. Kör vi. Bang. Yo, no way. Det där är bättre än De Bruyne, va? Jag tror han kostar 1, någonting. Jag tror han är över millen, va? Wow. Ey. Damn. Richarlison. Wow. Du kommer förlora finalen. Ja, tyvärr. Richarlison, lyssna. Det är ett bra kort, bro, men du kommer förlora finalen mot Argentina, så du vet om det. All right? Jag hoppas du är redo för att se Messi masterclass, all right? Jag hoppas du är redo, bitch. Ja, jag pratar med dig som rycker ut fucking tungan, bitch. Ja, jag hoppas du... Ah, okej. Okay. Jag vet inte varför du öppnar tungan, va? Du är redo för Messi, va? Kolla priset, jämför pris. Låt se vad han kostar. All right, never mind. Han kostar inte av 1 miljon, chatten. Vet du vad vi gör? Ni får inte se packet, jag får se packet, okej? Okay? Okej, okay, den öppnas just nu. Det är okej. Okay. All right. Det är boom, Philips. Funkar min mikrofon bra? Boys and girls. Funkar min mikrofon bra? Packet öppnas i alla fall. Jag rör inte min mic. Nej, den connection. Vi tappar connection när vi öppnar packet. Jag köper en ny mic för det där. Va? What the fuck, man? Oh, man. Jag ska fråga Nick vilken mic han har. För den micen han har är nice.
Laporte. Gucci man! Han heter Gucci man. Gucci man, det här är packetet för dig, okej? Okay? Det här är bara för dig. Gucci man, det här packet är bara för dig. Han heter legit Gucci man på FIFA. Det här packetet till dig, my man. Det här packetet till dig. Nej men, kolla vad vi får det här chatten. Mr. Alexander Isak, Mr. Asme, Mr. Trädet. The GOAT himself. Let's go. Nice, fire, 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 fire. Jag vet inte om det är bra, men det är kul att få honom. Blir det när jag är helt tyst också? Ja, nu ser jag att det händer. Nu ser jag att det händer. Jag ser när det händer, chatten. Fuck, man. Hallå? Okej, chatten. Ni har kommit till ett flygplan här. En pilot. Piloten Rami, allihopa. Hoppas ni sitter tryggt och skönt där bak. Ja. Du får bli härifrån istället. Okej? Jag hoppas ni är här med bra. Okej, allihopa. Här nu med bra. Varför skrattar alla? Ladies and gentlemen, welcome aboard. This is flight 6341. Jag vet inte hur jag låter, jag måste lyssna. Ew, what the fuck? Nej, jag måste sänka ljudet. What the fuck, chatten? Okej, allihopa. Alright, nu har vi våra nya mikrofon. Let's go. Okej, allihopa, det här är en professional FIFA streamers mikrofon, okej? Woo! Okej, vi har... Alright, YouTube, som ni hör så är det en annan mikrofon just nu. Den låter lite konstigt, men min mikrofon som jag har här har legit fucking gått sönder. Alright, så vi kastar den bort lite dit och så ska vi öppna det här packet, alright? Så here we go. Det låter som att jag är en pilot som sitter och kör en flygplan här. Eller flyger ett flyg, men okej, vi ska skita i det. Vi ska öppna ett Summer Stars pack här, boys and girls. Och få Messi. Isak, jag har fått dig fucking 100 fucking gånger. Jag vet att du har det, Isak, okej? Okay? Det räcker, jag har fått dig ditt fucking träd. Asmel wannabe looking ass bitch. Okej, okay, lyssna, jag gillar det, Asmel, men bror, jag är trött på att packa dig, bror. Kan du fucking försvinna från mina fucking ögon? Om du ser det här, Isak, jag gillar dig. Du är bra fotbollsspelare. Men god damn, jag är trött på att se dig i de här packsen. Vi har ett till Summer Stars pack. Igen, ber om ursäkt för mikrofonen. Men, vad ska man göra? Antingen det eller om ni inte är med alls, så... Eller hur? Spanien, det är Laporte. Oh, what the fuck gjorde jag? Laporte, chatten. Jag fick... Mr. Laporte. Mr. Laporte. Alright. Du brukar packa skit åt mig, så ge mig något nice. Alltså, Laporte är bra, Bertil. Det är ganska bra. Okej. Okay. Summer Stars pack, here we go. Det här är förmodligen sista packet för idag. Jag vill tacka alla som har kollat på den här YouTube-videon. Tack så mycket till alla som har kollat på den här YouTube-videon. Glöm inte att checka mina Twitch-streams. Länk finns i beskrivningen. Och sorry igen för den här mikrofonen. Och vi avslutar på en Philips. Den här spelar riktigt bra in-game. I alla fall, jag vill tacka alla som har varit inne i den här streamen. Eller videon. Som har kollat på den här videon. Glöm inte att följa mig på Twitch. Följ mig på Instagram. Ramiro Plays överallt. Och kommentera igen vem ni tror vinner EM. Och kommentera vem ni tror vinner Copa America. I alla fall, tack så mycket för att ni har kollat. Ni får ta hand om er och ses vi igen i nästa video. Ha det!